1367 bestäm på formen f av x är lika med kx plus m. Den funktion som uppfyller f av 0 är lika med 1, f av a är lika med 3 och f av a plus 1 i parentes är lika med 5. Och det är samma sak med b då. Den som jag vill göra här, jag skulle vilja göra båda i samma stil. Men jag valde att göra a i den som ni har lärt er och b är lite mer avancerad sätt att göra. Om ni hänger inte med i b så kan ni göra samma sak som jag kommer att göra med a. Så vad ska jag börja med är att jag ska skriva alla mina koordinater 0 och 1. Och sen har jag a och 3. Och sen jag har a plus 1 och 5. När man är i samma linje så har man samma k. Så jag letar efter k först innan jag kan leta efter m. Så har jag, om jag kan titta på den här nu då, 3 minus 1 och sen a minus 0. Så har jag 2 dividerat med a. Och sen tar jag samma första punkten och den sista punkten. Så har jag k. Det skulle vara samma ju. Så har jag 5 minus 1 dividerat med a plus 1 minus 0. Det ska vara i parentes den. Men det är ingen betydelse just nu. Så har jag 4 a plus 1. Och de ska vara lika. Så jag gör det. Jag har 4 a plus 1 är lika med 2 a. Så multiplicerar jag med a. Så får jag 4 a dividerat med a plus 1 är lika med 2. Sen multiplicerar jag båda med a plus 1. A plus 1. Så har jag 4 a. Och då 2 multiplicerar jag in. Så vi har 2 a plus 2. Flyttar jag ditåt så har jag negativ 2 a där. Och jag gör så noga just nu. Så jag har 2 a är lika med 2. Och delar jag med 2 och 2. Så a är lika med 1. Så om jag har den nu så har jag det här 1 och 3 och den här 2 och 5. Då kan jag ha y är lika med kx plus m. Och då har jag 1 där, så har jag k som är 2. Jag ska använda den här punkten för att lösa m. Så har jag 1 är lika med 2 är min k. Multiplicera med 0 plus m. Och då har jag m som är 1. Så a svaret nu är f av x är lika med 2x plus 1. Det är den som de efterfrågar, den här funktionen. Ska vi titta på b? Så vi skulle ha k är lika med k. Det är min b. Att börja med. Så vi ska titta på den här punkten först. Så har jag negativ 10 minus 5 dividerat med a minus 1. Alltså den här minus den. Är lika med.
kan välja mellan dessa två. Det spelar ingen roll. Eller dessa. Jag vill inte använda båda A där. Men det är egentligen ingen fara. Så jag kan börja med negativ 2. Minus 5. Dividerat med A minus 2 i parentes just nu. Minus 1. Här är det minus 1 där. Då så. Vi ska förkorta. Så har vi negativ 15. A minus 1 är lika med. Den här är negativ 7. Så har vi, om man tar bort parentesen, så har vi A minus 3. Den som jag gör nu kanske är lite svår begrepp om man inte är van att jobba på det här sättet. Men jag gör på det här sättet ändå så att ni ska lära er. Så har vi A minus 3. A minus 3 i parentes. Så har vi den och den är 1. Så har vi negativ 7 kvar där. Sen vi skulle multiplicera en 15 där. Så har vi negativ 15 A. Minus 45. Oh, plus 45. Sen vi skulle dividera med A minus 1. I parentes. Det betyder att den här multiplicerar vi hela den här. Är lika med negativ 7. Ska vi titta om man kan göra lite. Jag har flyttat dit så multiplicerar jag med det. A minus 7. Så att ni ser. Och det här också. A minus 7. A minus 1. Förlåt. Ska vara minus 1 där. Jag gör så. Då blir det 1. Så här är jag negativ 15 A. Plus 45. Är lika med negativ 7 A. Minus. Är plus 7. Samlar jag alla 7. Alla A. Plus 15 där. Plus 15 A. Plus 15 A. Sen vi har minus 7 där. Minus 7. Så har jag 8 A. Hur blir det? Och sen 32. Nej. 38. 38. Och då dividerar vi med 8. Med 8. Så har vi A är lika med. Dividerar man den så fick jag 4,75. Så mitt K nu, om jag fortsätter här. K är lika med. Kan använda en av dem. Så negativ 15. Dividerat med 4,75. Minus 1. Så får jag negativ 4. Så mitt k-värde är negativ 4. När jag är redo. Jag kan använda den här. Den. Kan använda den. För att lösa m. Så har jag y är lika med kx plus m. Så har jag 5 är lika med. K som är negativ 4. Gånger 1 plus m. Så har jag negativ 4 där. Så får vi plus 4 där. Plus 4. Så har vi m är lika med 9. Då är vi där nu. Och då är vi klara. När man har hittat k och m. Så det här är lite krångligare på något sätt. Men jag tycker att det är snyggt. Negativ 4x plus 9. Så, där ska vi titta.